Hej! Idag ska jag berätta om hur det gick till när jag skrev låten Jag vill bara se dig le. Du sitter inne när solen skiner. Du säger att allt är så mörkt. Har svarta väggar, mörka gardiner. Och jag vill bara se dig le skrev jag bara någon vecka före den spelades in faktiskt. Det var en sån där spontan infall som blev av någon anledning. Som andra ord så skrevs den i hösten, det kanske var november 2011 måste det ha varit. Jag hade ganska precis gått in i studion och börjat att spela in de första låtarna till Fattiga Riddare-skivan. Och parallellt med det, mitt privatliv liksom, just då var jag tillsammans med en kille som, ja, alltså, jag var bara 21 då, så jag kan väl inte, så att säga, jag vet inte, men jag uppfattade det som att han var deprimerad eller hade någon form av, ja, han mådde inte bra helt enkelt. Och alltså, med facit i hand så fattar jag att vi hade inte en bra relation, vilket garanterat var en del av det. Men det som jag såg då, eller det jag förstod då, det var att jag hade en pojkvän som inte mådde bra. Och jag försökte liksom göra allt i min makt för att han skulle må bättre. Och det var någonting som tyngde mig mycket, som bekymrade mig mycket. Och jag skrev en låt om det. Det är väl inte så vanligt, eller det var inte så vanligt att jag gjorde det på den tiden. Att jag hade någonting som jag tänkte på mycket och att jag skrev en låt om det. Utan då skrev jag mer låtar som var i stil med, det vore intressant att prova hur det skulle gå om jag försökte skriva något sånt här. Mer experiment liksom. Men just den här låten är faktiskt en som, där det bara var någonting som jag ville få ur mig, någonting som faktiskt var aktuellt för mig just då. Och som jag sa så var jag mitt inne i inspelningsperioder, så det är väldigt mycket som känns rörigt kring den här tiden, rent vad jag kommer ihåg liksom. För jag fick ju de största, häftigaste intrycken någonsin av att få gå in i studion. Men jag tror, alltså jag är absolut inte säker, men jag tror att jag trallade ihop hela låten i bilen. Och jag har för mig att det gick väldigt fort. Och att jag funderade typ en kvart på ifall den skulle med på skivan eller inte. Och sen så gick jag till producenterna som jag jobbade med då. Anders var det väl som jag just den dagen. Och sa att jag har en låt till, den skulle jag vilja ha med. Något sånt var det. Jag tror att vi hade börjat spela in låtar som sagt. Det kanske vi inte hade. Men ja, vi var liksom där i startgroparna. Och det var verkligen i sista minuten att den här låten kom med överhuvudtaget. Eller att den fanns överhuvudtaget. Jag tänker att jag tar och berättar om hela den inspelningsprocessen i en annan video. Så om ni har frågor kring inspelningsprocesserna, kring Fattiga Riddare eller kring Försök igen när det blir vår, så säg till. Jag kommer nog spela in en sån video på Livet och ångesten-plattan också. Melodimässigt däremot så vet jag att jag bara trallade ihop den där melodin. Jag tror inte att jag hade en gitarr i handen med tanke på att jag körde bil. Och jag är väldigt säker på att jag bara sjöng ihop det där utan närmare eftertanke. Utan det var nog bara den berättelsen som jag ville få ut på något sätt. Så roligare än så är det inte, tyvärr. Men jag är glad för att du har tittat på den här videon i alla fall. Den blir inte längre än så här. Men tack så mycket för att du har tittat. Du får väldigt gärna följa mig här nedanför genom att trycka på prenumerera. Så missar du inga andra videor. Dessutom så finns jag på Instagram, på Facebook och såklart på Spotify. Där det snart kommer ut en helt ny skiva. Så tack för att du har tittat på den här videon. Ha det bäst, så ses vi snart igen.